Vi avbryter för senaste nytt. Den 12 augusti gästas Knickedick och knäppingen av Frida Hyvönen. Vår reporter i framtiden berättar om en mycket bra kväll. Över till honom. Ja, jag står här på knäppingen efter kvällens konsert med Frida Hyvönen. Frida berörde och spred äkthet över hela området. Någonting att känna och ha med sig länge. Skaffa biljett nu, det är mitt tips ifrån framtiden. Tillbaks till studion. Och nu går vi utrikes. Tälle Rovaniemelle, ollaan saatana ylpeitte Frida Hyvösestä. Singer-songwriter, jossan aitoa sisua. Alltså, Frida Hyvönen på knäppingen den 12 augusti. Det var allt för ikväll.